Tjenare, det är Skylypen här. Jag har ingen stjärna på mig idag, tjänstledig då. Jajamän. Jobbat hela helgen. Så att, vad leder jag med mellanåt? Ska alltid krångla väl här med stativet. Jo, så här är det. Jag leder idag som sagt på Oskar och Freja idag. Jag har inte kommit än, men hoppas jag kommer snart. Jag tittade på Frihetsnytt förut med han Tobbe och den andra killen. De hade lagt in ansökan på Facebook att få göra en alltså göra reklam av något slag på Facebook, om det var för Frihetsnytt. Jag kommer, det framgick inte riktigt, men de hade betalat för att göra reklam i alla fall. Och de hade betalt annonsen på Facebook också. Men hör och häpna, efter några dagar så säger Facebook till dem att de kommer inte släppa ut den här annonsen på deras kanal på Facebook. Och pengarna har de inte fått tillbaka än, i alla fall vad de sa till mig, eller mig, vad de sa i videon. Alltså, de stöttar många andra partier som de tillåter att annonsera, men inte Frihetsnytt. Vad är det för ett jävla företag det här, Facebook och han Zuckerberg som äger skiten? Vi har, de påstår att vi har demokrati, men var i helvete är den demokratin, undrar jag. Jag har inte sett någonting utav det, tvärtom. Det går åt andra hållet, likt Nordkorea. Vi är på linjen, det blir det som de är precis på strecket och går över det, för det blir det. Alltså ni måste ju sprida det här så Frihetsnytt får ut det här budskapet och tala om vad Facebook håller på med. Jag kopierade en länk där, dela på Frihetsnytt. Jag kopierade den och la in den på min kanal på Facebook. Och vi får se vad det kommer att sluta med, om jag får en varning eller jag kanske blir avstängd i månader eller jag kanske blir borttagen överhuvudtaget. Jag vet inte. Men jag kopierade den videon i alla fall, kopierade jag och la in på Facebook. Så får vi se vad som händer. Då kanske de anmäler mig också att jag sprider budskapet vidare, vad vet jag. Jag blev så himla upprörd och arg när jag såg detta, hur de behandlar olika medier då. Och jag tycker som Frihetsnytt själva säger att de är så bra, tycker jag. De säger som det är och vill lysa, hålla fram sanningen och belysa hur det ser ut i verkligheten utan att jävla mygel och skit. Jag gillar Frihetsnytt något in i helvete mycket, alltså det gör jag. Det är bra killar och det är, jag litar på att det är riktigt där, det gör jag. Så att gode Gud säger jag, stötta dem och var på och hjälp dem och sprid både denna videon och den videon som de la ut då. De bad ju om hjälp och att vi skulle göra det, alla följare, och jag tycker vi ska göra det. Gör så gott ni kan. Både på Facebook och överallt, så att de får reda på det på Facebook, att folk har reagerat och blir förbannade. Gör det. Låt oss hjälpas åt. Det är det enda som kan vara sammanhållning. Det är det enda som hjälper mot de här stora skitstövlarna som Facebook och YouTube och allt vad det är. De har blivit alldeles för stora. De är som kolosser i en glasbutik. Trampar omkring utan att bry sig. Jag tycker det är fruktansvärt. Jag tycker det är så avskyvärt så det är inte klokt. Men så är det när de blir för stora och styva i korken, och pengarna, där har vi det igen. Det är pengarna som styr. Pengar, det är lika med makt. Så är det bara. Och det är inget nytt. Och det kommer alltid att vara så. Alltid. Titta på de här ryska oligarkerna med sina förbannade jatchar och båtar som kostar hur mycket pengar som helst. Men nu har de ju, vissa länder beslagtog ju dem, men nu kostar det länderna en jävla massa pengar att ha de här båtarna i förvar. Ja, man, oligarkerna ska inte vara tillbaka dem i alla fall, den saken är klar. Skrota skiten istället. Ja, det var inte det det handlade om nu, utan det var ju det här med Frihetsnytt. Jag tycker de är jättebra, och hon, jag vet inte, hon heter den kvinnan som brukar vara med. Hon är blågula korset, det är hon med och jobbar där ideellt. Hon är så himla bra den tjejen, tycker jag. Hon är kanon. Så att vi ska stötta dem så de verkligen vågar tala om sanningen.
Och sanningen den är den också att jag, det går lite trögt faktiskt med den här insamlingen till Niklas. Men det kan väl bero på det att folk har semester nu och sen har de då inte fått lön än naturligtvis, va? Och så pension och grejer. Jo, pensionen har kommit. Men ja, jag sätter upp den här skylten igen så ni får se den. Att den är högst aktuell och det är bara att köra på. Och jag vädjar och ber er om hjälp. Jag bugar och tackar allra ödmjukast för dem som redan har skickat in gåva till mig. Jag bugar och tackar er alla som har skickat pengar. Jättesnällt utav er. Jag hoppas fler följer er. För att vi är väl uppe i 1100 kronor någonting tror jag. Men mitt mål var ju att få lika mycket som det var till Rasmus 8-2. Det var ju mitt mål, va? Men det är ju inte säkert det blir så. Men vi ska väl närma oss i alla fall, det tycker jag. Jag hoppas på det, ja, att ni kan bidra, ni som kan och vill och orkar och höra på mitt kött också. Hoppas inte ni är tröttna på mig bara på det, utan det är ju inte för min egen skull jag gör detta, absolut inte. Det är ju för en nära bekant och ingenting annat. Så jag har inget vinstintresse i det här på något sätt. Så snälla, jag vädjar till er. Hjälp mig och den som då det handlar om, insamlingen handlar om. Så att jag bugar och tackar er alla på förhand. Solen skiner här idag, det är jätteskönt ute. Det fläktar bara lite grann. Men det är väldigt skönt, så att jag ska inte klaga. Det gör jag inte heller. Men ni får ha det så bra mina vänner den där sista. Klockan är bara 10 på förmiddagen. Så jag ska visa er hur det ser ut här ute. Jag ska vända på kameran här och visa er. Så här ser det ut. Substitut. Ja. Ni ser vad fint det är. Solen skiner här och flaggan han vajar från taket. Här var måsen här förut, men idag har han inte. Jo, han är nu, just nu är han inte här i alla fall. Han var här tidigare och satt här på lampan. Men nu är han borta så en stund här. Jag gav han lite blodpudding förut, men det var inte tydligen så jävla populärt. Ja. Med dessa bilder och den här byn så önskar jag er en härlig dag ifrån byn. Tjingeling ifrån Sheriffen i Järnsked.